Hej, nu vet du, jag vet att jag har sagt, fast jag ska visa. Det är svårt att visa den där videon, så jag måste göra sån grej. Se, se, jag kan se. Ja. Vi är bort. Vänta lite. Så var det redo. Med så här. Så. Så. Ja. Så till också. Så det låter. Ja. Om du vill så kan jag åka den här till min mamma. Oj, brukar jag ta den? Ja, brukar jag ta den? Jag vet inte om jag får den lite smutsig, det var bra. Fast att jag också såg en syster och hon filmade TikTok. Jag vet inte. Jag filmade TikTok! Hon filmade inte TikTok, hon bara kollade på sin video och sjunger. Eller hon filmade. Oj, förlåt Cleo! Förlåt. Det är svårt. Förlåt. Men ja, jag har en. Vad är det på? Det är så bra. Oh my god, det är bra på poppa på den här, det var bra. Jag brukar se så. Och förresten, jag ser det som passar.